har ingen intro. Nu har vi. Sportreporter, hur känns det? Känns kallt. Kallt, ja. Men jag kommer bara man är varm inifrån så är det inte. Ja. Johan då? Det blir kul. Det blir kul? Yes. Vad är den största utmaningen? Att ta sig upp på bryggan? Nej, jag tror att ta sig i. Uppkommer jag. Det känns som med mig någon tävling. KM i 10 meter fjäril. Det var runt den där bojen där det var. Ja det. Vad har vi för säkerhetstänk, Johan? Vi har med Lina i bilen. Yes. Så händer något så springer ju du och hämtar den. Ja. Det tar ju bara 5-6 minuter. Ja, men det. Nej, fan, det gick runt som satan. Inga problem. Nej, men blir det något så får jobba lite så här. Släppa kameran. Den här släpper vi inte. Det blir bra på film. Ja. Vad skriver vi då? Man ångrar aldrig ett barn. Ja. Förutom ett. Mitt första bad jag ångrade. Ja. Man ångrar aldrig ett barn. Och så gjorde man det. Som vanligt, Johan, har du väldigt bra tröja. Som syns. Så här minuterna innan badet. Känns det fortfarande som en bra idé? Johan kör dubbla långkalsonger han. Det kanske visar lite hur kallt det är. Jag fryser om händerna, jag står med kameran i så här kallt. Synd. Ja. Det finns ingen i världen det är så synd om som mig. Nej, det finns ingen återvändo. Åh, oh, fan det här är mycket dåraktigt. Okay, hallå, det var fjäril. Fjäril. Jo. Fan, nu har du fått blurra snopp här från GoPro-en. Ja, det är glass. Ja, tack. Vad fan blöder du? Här! Kolla! Vad fan, vi måste göra det i! Ja, oh, jävlar, hon tog det. Ja, om hon kom på pallen, då skulle Johan bada. Nu är det bäst hon kommer på pallen. Det är verkligen. Annars har vi gjort det här i lördagen. Hör det, Maja? Den godaste glassen du äter idag. Livet. Vad är väl ett bad utan glass? Paradise, paradise, paradise. Rättvik. Nu måste vi göra någonting som vi aldrig har gjort förut, men som vi alltid glömmer. Nu måste vi börja avrunda vloggen lite, eller filmen. Då ska man, vad ska man göra? Säg det, du. Follow Joesha on Instagram. Nej. Subscribe till PewDiePie. Och när ni har gjort det så kan ni subscriba till mig också. Gilla filmen. Subscriba till PewDiePie. Och du också. Har du något? Jag har en YouTube-kanal. Alltså, vad heter den?
Lukas Johansson. Det finns ingenting nästan. Nej. Men snart kommer det. Åh, här har vi livlinan också. Ja, där låg den. Utifall han inte hade kommit upp. Safety first. Yes. Sponsra mig, Lundrags. Mm. Lundrags eller Haga. Vi vill ha spons. Och så får vi bara hoppas att Maja tar sig på pallen då, som vi inte har gjort det här i onödan. Jag hänger på dig, Maja. Annars så vet jag inte vad jag gör då. Om hon inte gör det så får vi bada igen. Eller ni. Bra, hörs. Hej. Kom igen då, Maja. Jo, kolla vad bra, kolla. Ja. Kom igen då. Kom igen då, Maja, kan vi gå ner med honom? Nej, det är för långt. Visa Maja också då. Kolla, jag tackar om körningen. Då var det inget onödigt bad i alla fall. Du hade någonting du ville visa mig. Åka och bada, sa ni, det blir kul. Mm. Ja, det är ingen ämne, det är att man får jävla skrapsår då. Kolla, foten. Ja, men stackars liten. Mm. Sen var det, det här då. Och här. Och händerna, det syns inte längre. Men det, kolla! Det svider ju. Man ska tävla i sprint imorgon då. Lycka till. Dalla gärna. Gunde. Det blir en pallplats i alla fall. Det är det. Ja. Bara två.